Välkomna tillbaka till Baka med Mackan. Idag när det är sommartider och sånt liknande så är det många som vill göra jordgubbstårta. Därför ska jag göra en jordgubbstårta och visa er hur man gör. Har du något recept eller? Jag hittar inte det receptet som jag hade. Så att jag kommer köra det här från huvudet. Ja, du läste på receptet så du kan det. Jag har pratat med folk också hur man gör. Så att det kan inte vara så svårt. Alltså det är ju mest grädde och jordgubbar. Varsågod. Ja tack. Då börjar man med att köpa en... man kan göra om man vill. Men jag har köpt min tårtbotten. Lagt den på en tallrik innan. För att det kanske var svårt att transportera tårtan till tallriken annars. Har köpt in lite ingredienser. Så här. Jordgubbar. Ja, jordgubbssylt. Jordgubbssylt. Grädde, ett måste. Jag har flera deciliter till i kylen om det skulle krävas. Citronmeliss. Garnityr. Och drivjärn. Och vi kommer att börja första lagret. Detta kommer bli en tvålagers. Ett mellan, ett bort och så upp. 3 lager. 3 lager kommer det bli. En 3-lagerstårta. Med olika saker däremellan. Jag börjar med att ta min sked. Använder du inte slickepott till en sån? Och köra på med jordgubbssylt. Rikligt! Ja, det är ett bra tjog du kör med jordgubbssylt. Ja. Men som du ser, tårtan äter upp. Den kör in. Så att det är viktigt nu att inte vara rädd. Det var helvete. För att ösa på, så att säga. För det gör ingenting om det kommer lite utanför. Det är bara gott. Grädde och sylt är ju jättegott ihop. Här nu att transportera mellanlagret. Alltså det är alltså den mest ömtåliga av de andra lagren. Till hit. Och den får ju absolut inte gå sönder. Gjorde den inte här. Ja, vad snyggt. Ja. Tar vi vår lilla ask så här. Då gör man gärna med fördel så här. Ta fram ditt durkslag. Ställ det på bordet. Börja rensa. Så här. Så. Då har vi rensat jordgubbarna. Anledningen till att jag la det i durkslag kommer nu. Kan man med lätthet skölja av jordgubbarna som man har köpt då. Så att alla gifter och sådant försvinner. Så. Kan man låta dem ligga där. Ska vi ha en skärbräda. Har vi här. Och så ska vi skära. Då ska vi ta och, eftersom jag gillar när det är mycket grädde och så liknande på, så kommer vi även lägga ett litet tunt lager med grädde här i mitten. Hänger ni med? Som håller fast jordgubbarna. Ja, precis. Jättebra. Som blir lite som ett klister för locket sen. Har du den till att göra grädde, den skålen, eller vad har du den till annars? Ja, det är den. Ja, det kan vara popcorn i den. Det kan vara sallad i den. Ja. Ibland kan man ha. Om man bjuder hem på folk och så. Hela paketet, eller? Oj. Ja. Det gör inget om det skvätter, eller? Nej. Men alltså grejen är så här. Att nu när jag vispar så vet jag att det kommer att skvätta en hel del. Jag tog ihåg korken här. Så i med hela 5 deciliter. Och den... Jävlar! Fel knapp. Oj, nu sitter han fast i elutoj. Kalamaliki. Kockstugan. Så, nu sätter vi fast lite snyggt. Nu kanske ni undrar varför sköljer han inte av. Det behöver man inte göra. Det är rent. Men det gjorde du snabbt, satte på dem. Ja. Det är något fel på min vispjävel. Allting lossar ju. Hur många jävla vispar har jag egentligen? Kolla här, det är mängder här. Är det inte rätt där? Jag har ju ingen annan visp. Någon av de här borde ju passa och rimligtvis är det ju den här för den ser nyare ut.
de på fullaste allvar eller? Jag kan inte bara ha den så här. Eller? Kör igång. Det går på ner luft i botten på grädden va. Det är det som gör att den för mycket skvätt. Jag sänker till 4. 3:an. 3:an är en lämplig hastighet att köra i om man har 5 steg. Det är viktigt att den blir fin och fräsch. Alltså det går inte att ha den tunn och rinnig. Är den för tjock nu eller? Nej, se här. Rinner nästan ingenting. Rinner absolut ingenting. Perfekt. Dricker du öl så när du lagar mat? Nej, mat, då är det vin. Då är det vin. Baka och så öl. Då tar vi våran slickepott. Öser på med lite grädde så här. Det här, det kommer att bli... Oj, nu försvinner varenda jordgubbe här. Det är bara att peta tillbaka så man får inte vara rädd för att bli skitig när man håller på och gör jordgubbstårta. Är det så att du har finkläderna på dig så ja, då är det fel ute med mig. Helt fel ute. Så. Återigen, var försiktiga. Nu kommer ju det kritiska ögonblicket då vi lägger på locket. Så. Gick jättefint, jättebra. Så här är det, här får man vara liksom... Det ska man inte snåla eller? Nej. Och vi lärde oss av misstag på mellanlagret där vi måste ha grädde först. Och plus att det ser ju trevligare ut om man liksom har jordgubbarna ovanpå sig. Och här nu, här ska det bara vara slätt och fint. Hänger du med? Ja, okej. Här är bara grundlagret som liksom täcker det bruna sockerkaksdegen. Vänta lite, ska jag bara... Jag inser ju nu att en slickepott, varför den är det perfekta verktyget till det här. Hela tiden täcka allting. Och det blir inte så himla, det är inte så himla lätt. För grädden är ju av en sådan form att man liksom den vill gärna åka med slickepotten hela tiden. Hänger ni med? Vad jag menar? Så. Jag ska bevisa för er här nu att vem som helst kan göra en tårta. Man vill ju inte att det ska se kladdigt ut samtidigt som man vill att det ska se kladdigt ut. Hänger ni? Alltså det är en jävla grej som bagaren utsätts för faktiskt. Jag har en helt annan förståelse för dem nu. När du var bagare, gjorde du aldrig tårtor då? Nej. Det här har jag ju glömt att visa. Så, man tar alltid en liten handduk och sätter den här i sin lilla rosett som man har gjort. Så har man den och jobbar med så här. Då börjar vi med att gratinera runt om. Med de här överblivna hackade jordgubbarna. Förstår ni? Ja, det är klart ni gör. Det ska se rikt ut. Det ska se ut som att den här tårtan, den kommer från en finare familj. Vart ska du göra det lite vackrare? Jag ska göra lite vackrare runt om så här. Det är fint. Så att det blir som en litet spritsat litet torn i mitten. Hänger ni med? Ja, det gör ni. Det där går ju jättebra. Wow! Det var ju snyggt. Har den stora goe i mitten här under grädden så. Så. Kanske ni undrar varför jag liksom på den. Det var för att få bort skräpet. Sen så insåg jag ju att man måste ju faktiskt skölja av den igen då. Så! Va? Halloj! Är det viktigt för dig att den är fin tårta? Ja. Man äter med ögonen som du sa innan. Hur många blad hade du kunnat, eller hade du tänkt använda? 4. Nej, och så har vi som här också. Nej. Lite bling-bling på. Nej, skippa det. Nej. Den är så pass fin ändå. Hur lätt som helst mina vänner att göra en midsommartårta. Bara en helsikes massa jordgubbar, en jävla massa grädde.
Och så är det bara kör, bara kör. Det var allt för den här gången hos Baka med Mackan. Ni är välkomna tillbaka igen nästa vecka kanske. Eller ja, ni ska baka något annat någon annan gång. Eller laga något. Vi får se. Ha det så bra, hej!